Pratar jag nu? Jag är på flygus. Jag vet inte. Jag är i alla fall här och jag vaknar här. Och jag vet inte varför. Hallå, dumma bom. You ain't gonna know what hit you. Vad säger du? Vad sa du åt mig? Jag tror att du måste upptäcka mig. För jag har varit olaglig förut och jag vill inte bli det igen. Svar. Ett plan! Jag tänkte låna om det går bra. Jag tar då låna. Oj! Fan! Vad var det där? Oj! Jag tar då låna det här planet. Jag säger bara det. Nej. Ingen sannat, för jag tror att det är okej. Jag testar lite.